Ja, du, vi visste för det första visste vi inte att det var matkastrull. Det här är en kastrull. Nej, du väntar. Det där är en kastrull. Jo, du väntar. Varför ska jag vänta? Det där är en kastrull. I kastruller, lagar man mat. I kastruller tvättar man inte kläder. Det är fler som har tvättat i kastrullen för det första. Innan vem då? Där är fler. Det kan jag inte säga till dig. Nej. Nej, för då flippar du ut på dem så att. Nej, det gör jag inte. Jag flippar inte på någonting. Visst, men det är helt sjukt att man tvättar sina kläder i en kastrull. Du är sjuk, tror jag. Men, du är en vuxen kvinna. Men varför går du till Mölle? Du sa till mig, eller hur? Du ställer först och du vet att det är en kastrull. Jag bara, vad kan hända med den här kastrullen? Håll käften någon gång. Snälla, nej, vänta, håll käften. Var en vuxen kvinna beter sig om det, okej? Det räcker. Det räcker. Du är så fucking omogen. Bete dig istället. Ser du hur du beter dig? Alla har fattat att du är. Det är något som inte stämmer här. Du sa till mig. Du kommer inte att koka rent dina kastruller. Men sluta nu och lyssna. Det räcker att du kommer. Det är inte bara du här, det är ingen jävla enmanskom. Till storbonden. Det är ingen jävla enmanskom. Det är genomskinligt. Nej. Det är som att hon njuter av att hamna i fighten med folk. Hon njuter av att bråka och höja rösten och försöka sänka andra. Jag tror inte alla skruvar sitter hemma på henne, tyvärr. Lägg ner, koka kastrullen. Se till att jag är den mogna här nu och lägger ner detta. För jag kommer ingen vart med dig. Du får vara vad du vill. Bete dig istället som en vuxen kvinna och sluta snacka skit. Använd balja.